Ska vi titta på nästa? Rita graferna till 0,8 upphöjt till x. I är lika med 0,8 upphöjt till x. Och i är lika med 5 grafritare. Lös ekvationen 0,8 upphöjt till x är lika med 5. Och sen 0,8 upphöjt till x är större än 5. Vi ska bara förbereda min minneräknare. Okej, jag har förberett det redan. Som min minneräknare är ju FX9750 Casio. Så jag har förberett. Om ni vill se hur jag gjorde. Exit där. Så jag har skrivit där. 0,8 upphöjt till x. Och sen lika med 5 det nästa. Okej. Draw tillbaka där. Vad skulle vi leta efter? När de är lika. Alltså den där punkten som vi skriver där. Så har vi G-sold. Alltså F5. Sen vi ska titta på intersection F5 igen. Så vi ser att det ska vara negativ 7,2 eller ungefär 7. Det var där vi letar efter. Och det ska vara större än det. Alltså. Skulle jag exit där. Draw. Alltså den här kurvan ska vara större än i är lika med 5. Så allt den här. Den. På väg dit. Så det ska vara den som vi fick där. Större än det. Eller mindre än det menade jag. Intersection. Så vi skulle skriva mindre än negativ 0,7,2. Okej. Så i A där då. Om vi svarar på frågan. A är. X är. Lika med negativ 0,9. Vad sa jag? Kommer ihåg? 7,02. 7,2. I bino då, det måste vara x är mindre än negativ 7,2.